Ja, måndag morgon efter en helg när Moderaterna har hållit sitt Sverige-möte i Karlstad. Innan 7:30 så ska vi också prata om vilka signaler som skickades ut därifrån vad gäller hur valrörelsen ska bedrivas. Men vi ska börja med det som nyheterna handlade om alldeles nyss. Tågtrafiken. För ännu en vinter med stora problem i tågtrafiken har passerat. SJ försköt ju gränsen för vad som räknas som försening till 15 minuter. Men irritationen hos resenärerna, den är fortsatt lika stor. Men det finns goda exempel. I till exempel Schweiz går spårtrafiken just som tåget. On sait que nos clients acceptent d'avoir 2-3 minutes de retard, hein. Mais plus effectivement, ce ne serait pas accepté. Même s'il y a un accident, s'il y a de la neige, s'il y a un retard, un gros retard, un petit retard, c'est que le plus vite possible, ce problème soit isolé et que pour le reste des voyageurs, il y ait le moins de problèmes possibles et le moins de retard possible. Voilà pourquoi on dit que c'est vraiment les gardiens de la ponctualité. I Schweiz är 9 av 10 tåg i tid, vilket här betyder max 2 minuter försenade. I Sverige räknas tågen som försenade först efter 15 minuter. Och det här sättet att räkna har schweizarna roligt åt. Je pense que c'est pas le même monde et puis ça me fait un petit peu sourire. Un petit sourire. Oui. Ja, välkomna Catharina Elmsäter-Svärd som är infrastrukturminister och välkommen också Ulf Lodin som är talesperson för tågupproret. Du kom med tåg från Linköping, var du tid? Jag kom igår kväll i tid. I tid? Japp. Vilken märkesdag. Ja, vad fint. Ja. Du Catharina Elmsäter-Svärd, vi hörde här schweizarna skratta åt Sverige. Varför kan de klara den punktligheten men inte vi här hemma? Fast jag tycker om man ska ta hänsyn till inslaget så ska man också vara medveten om att de regionaltåg som vi har, eller till exempel pendeltågen som är ganska lika det schweiziska systemet, där mäter man inte plus 15 som rättmätig tid. Där är det 2 minuter eller max 5 minuter. Men schweizarna har ju någonting som är fantastiskt. De har ett system som hänger ihop. Det är väldigt mycket dubbelspår. Det har vi inte i Sverige. Nej. Så det finns mycket man kan lära från Schweiz. Alltså, vi har ju senast nu på morgonen hört om stora störningar i tågtrafiken. Men vad är det i förutsättningarna som skiljer Schweiz och Sverige? Varför är det så svårt? Ja, om vi ska ta det som händer nu på morgonen här genom Stockholm. Om man vet att ungefär 6 av 10 tåg som kör i Sverige alltid passerar Stockholm, så är det en riktig flaskhals. Har vi då ett tåg som i det här fallet har dåligt svarvade hjul, förstör rälsen, så måste den synas av. Då blir ett spår till ur trafik. Där pendeltåg, godståg, fjärrtåg, regionaltåg, alla ska samsas. Det blir störningar. Det har man inte på samma sätt i Schweiz. Mm. Alltså, irritationen växer ju naturligtvis oavsett om det är relevanta orsaker eller inte. Vad vill tågupproret? Tågupproret vet att orsaken till att svenska tåg inte är lika tillförlitliga som de schweiziska eller de japanska eller kinesiska beror på att svensk järnväg får för lite pengar. Den schweiziska järnvägen, den får ungefär dubbelt så mycket pengar per kilometer räls. Sveriges järnvägsunderhållsanslag är lägst i hela Europa. Men varför är det så? Finns inte viljan att satsa på tågtrafiken? Jo, viljan finns hos det svenska folket. 80% av svenskt folk vill ha mer pengar till järnvägen. För att människor tycker om att åka tåg och människor i Sverige åker mycket tåg. Så är det. Och svensk näringsliv vill ha mera pengar till järnvägen. Vem är det som inte vill då? Ja, det är väl Borg som bestämmer i Moderaterna, tror jag. Den frågan kanske inte jag ska svara. Menar du att det är en ideologisk fråga? Eller vad är det du säger? Jag ser det som det. Det vet jag inte, men jag har analyserat situationen. Jag tänker att inget moderat beslut skulle väl bli så välkomnat som om man gav en handfull mer miljarder per år till järnvägen. Till underhåll behöver man bara smulor, kan man kalla det för. 2 miljarder är smulor i sammanhanget. Och det finns ju utrett. Riksrevisionsverket, de har talat om precis hur mycket pengar som finns. Så man behöver inte gissa, utan det är bara att läsa innan. De sa 10 miljarder behövs, 7 anslår regeringen. Varför gör man inte denna storsatsning? Ja, alltså 9 var det egentligen, men 9 och 7. 7 får man och 9 behövde man. Det saknas 2 miljarder på en budget på 850 miljarder. Och skattesänkningar som Moderaterna har gjort. Nu blir det väldigt
väldigt mycket siffror här. Ja, det är mycket siffror, men jag vill bara säga som inte heller riktigt stämmer överens. Men om man säger så här då. Ja, jag håller helt och hållet med. Vi behöver återfå vår järnväg, åtminstone tillbaka till den standard som den en gång i tiden var byggd för. Det snabbaste och mest ekonomiska sättet är att först vårda den infrastruktur vi har. Ja. Då behövs det mer utav underhåll. Det gör vi nu. Men vi ser också att vi behöver komplettera med flera spår. Det är därför Citybanan byggs genom Stockholm. Då kan man separera trafik. Om vi tar Schweiz, de har nästan 60% dubbelspår. Vi kommer inte ens en gång upp i 20. Hur långt kommer ni med de här 7 miljarderna? Hur mycket spår blir det för de pengarna? Nej, det blir inga nya spår för dem. Det är bara underhållspengar. Men det är ju också så att vi har ungefär drygt nästan 280 miljarder den kommande perioden som ska utveckla hela trafiksystemet. Det blir nya spår. Mm. Inte minst ner mot Linköping, nya Ostlänken. Mm. Men Katarina Elmsäter-Svärd, alltså, man kan ju tycka att det låter som en lågt satt målsättning att ni ska tillbaka till hur det en gång i tiden var. Ja, men det är alltså, det första steget. Har Ulf rätt i att det finns en ideologisk fråga att jag gillar inte regeringen spårtrafik? Den här regeringen har ju faktiskt som den första regeringen verkligen på fullt allvar börjat ta tågtrafiken på allvar. Förra året så hade vi mer än dubbelt så mycket till drift och underhåll än till exempel 2006. Det är också nu som de riktiga besluten har börjat tas för Ostlänken, påbörja nere i Göteborg-Borås. Men det här funkar inte bara för en regering. Det här måste vara regering efter regering. Därför det eftersatta underhållet, det är sedan många år tillbaka. Så där är många regeringar som får bära ansvar. Det jag tycker att är viktigt nu att fokusera på är att få ordning på den järnväg som vi har. Det är snabbast i tid att kunna få järnvägen, men också bygga ut och bygga nytt. Och det gör vi nu. Ser du den här satsningen? Nej, det är en verbal satsning, men det är ingen ekonomisk satsning. Som sagt, 20% mer. Ja, det spelar ingen roll. Utan Riksrevisionsverket säger att det behövs 2 miljarder utöver den där satsningen som ni pratar om för att standarden ska bli tillräckligt bra på den existerande linjerna. Sen är det så trångt på de existerande linjerna så det behövs mera också. Och er satsning per år, den är en tredjedel i nyinvesteringar. Den är en tredjedel av vad som behövs. Och hur mycket som behövs, det har ju Trafikverket i sina undersökningar och rapporter rapporterat. Vi behöver satsa 30 miljarder om året i 15 års tid. Men vi satsar 10 eller 11 miljarder, alltså en tredjedel satsar regeringen. Och då kan det inte bli något bra, det är mest ordväder. Men har givit upp eller? Nej, absolut inte, tvärtom. Alltså, har vi svensk näringsliv med oss, svenska folket och en miljörörelse. Vad är ditt bästa argument för att få med Katarina? Jag tror Katarina vill. Jag tror det är Borg som hatar järnvägen. Ja, men nu är det Borg som är finansminister. Ja, just det. Och vi beslutar i ett kollektiv och hela den här regeringen. Och då säger Ulf att det behövs 30 miljarder mer på 15 år. Men per år i 15 år. Ja, det är en väsentlig skillnad. Därför att nu höjer vi upp anslaget för drift och underhåll och också nytt på vägen. Men Katarina Elmsäter-Svärd, vi såg just i Schweiz där tågen kom och gick precis som alla resenärer vill. Vad finns det att lära utav det? Ja, alltså det finns ju en sak som jag skulle vilja se utifrån det schweiziska. Det är utifrån ett resenärsperspektiv. Tänk om vi kan ha ett biljettsystem som också gör det mycket, mycket enklare att få vara resenär. Det är det ena. Men sen så går det inte att jämföra det slutna, runda systemet. Det som har varit pendeltågssystem i Stockholm jämfört med vårt utdragna. Mm. Men vi behöver ha mer separering av olika typer av trafikslagen. De långsamt gående och snabbtågen. Ulf Lodin, snabbt till slut bara. Hur bråttom är det? Folk har redan ställt bilen för att man vill vara säker på att man kommer fram. De flesta människor i Sverige vill verkligen åka tåg. Och 9 tåg av 10 är ju i tid. I alla fall 90% av tågen är i tid. Mm. Men jag tycker inte att detta bara är en fråga om tåg och tider. Utan det här är en jättestor miljöfråga. Sveriges transportpolitik, den kolliderar med miljöpolitiken och klimatpolitiken. Så om vi ska slå 2 flugor en smäll så måste vi göra de här jättestora satsningarna som Lennart Lennefors på Trafikverket. Vi tror att vi har förstått ditt budskap. Tack. Tåg och budskap. Tack för att ni kom bägge två. Tack.